Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag kom faktiskt precis hem från skolan. Jag skulle vlogga i morse, men jag glömde bort det. Så jag har alltså haft min första skoldag. Det var ju liksom bara så här upprop och information idag. Jag visste inte hur länge alltså det skulle ta, så jag hade ju med mig lunch och sånt här. Men det var färdigt vid 12. Men jag ska plocka upp min lilla lunchlåda här och så får jag äta den nu helt enkelt. Väldigt mycket information, plus att jag fått ett helt sånt här liksom häfte med massa info om allting och grejer. Det känns ganska, jag vet inte vad det känns, men jag är typ lite stressad för om 3 veckor ska jag ut på praktik. Alltså jag känner mig typ så här ganska typ missplacerad i min klass, för typ alla var gamla. Eller kanske inte gamla, men jämfört med mig. Och typ alla har barn. Här kan ni även få se vad jag har gjort för mat. Jag har ju liksom gjort mat för hela veckan. Så jag har gjort pastasallad, pasta med pesto. Sen så lite tempe. Jag tror man uttalar det så. Tomat, gurka, picklad rödlök. Ja, sådana saker jag tycker är gott. Och spenat. Sen lite snacks här. Vattenmelon, och sen så har jag hummus här i som jag tänker att jag ska hälla på salladen. Jag fick reda på att jag behöver vaccineras. Det tyckte jag var lite så här skumt ändå. Alltså jag förstår varför, för det är klinikerna som vill att man ska vara vaccinerad. Men jag tycker det är lite konstigt att man, alltså, Men jag vet inte, alltså jag tror typ att jag har fått alla de vaccinationerna som det var man skulle få. Så jag är inte säker på att jag behöver göra det, för jag för mig att jag har fått dem. Men det skulle de kolla upp. Sen har jag börjat gräva i alla blommor, eller i alla krukor igen. Det är lite störigt, så nu har vi jord på hela bordet. Där ligger den lilla terroristen. Och sen här kan ni ju se vad hon sysslade med i natt. Jag måste verkligen sätta mig och redigera. Jag har jättemycket att redigera. Jag pratade precis med Sebbe. Han är på väg hem. Han hade ju också sin första dag. Han börjar på ett nytt jobb idag. Så vi båda två var ganska nervösa igår. Det hade gått bra för honom också. Nej. Jo. Men du behöver inte springa så högt upp. Nej, men det fattar inte jag. Bara jobba nu. Spring på andra sidan, andra sidan, andra sidan, andra sidan, andra sidan. Hoppa över på en blåa, hoppa över på en blåa. Nej. Nej. Jag räddar er! Nej! Kom igen. Du hoppar över nu. Han missade! Det är som de och du kan hoppa lite på den! Jag hittar Nemo. Han var i nätet. Fortsätt simma! Fortsätt simma! Ah, det finns inte till macken! Gör det inte? Nej. Men när det gör det så kan jag köpa till det. Nej, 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 nej! Alltså jag dör. Får ni också så här, alltså gud, att det bara börjar svida i ögat ibland. Typ man råkar pilla med fingret eller någonting och så bara det svider så jävla mycket. Svider så mycket. Det var typ bara i det ögat också, men det andra börjar också rinna. För att de är kompisar eller någonting. Alltså jag har så känsliga ögon. Så bara fixa fint. Fransen till imorgon. Gud vad skönt. Alltså det sved så mycket i ögat. Jag lyckades komma vidare på Fall Guys. Nej, vad fan! Det är det som är bespännande.
Jag har kommit vidare till bana 2 en gång. Men nu så kommer jag typ så här till bana 4. Det fanns tydligen inte till Mac än. Men Sebbe ska köpa det till mig. När det kommer ut. Imorgon så börjar jag tiden som jag liksom alltid kommer börja. För idag så börjar vi 10:00. Det var ju så här lite mjuk start. Men i vanliga fall så kommer jag börja 8:30. Ska jag ta med den? Nej. Kör den på mig. Måste ändå slänga den i tvätten för jag spiller mat. Nej, men jag börjar 8:30 i vanliga fall. Så. Alltså jag behöver ta. Det går inga tåg. Som liksom parerar med när jag börjar. För det går ett tåg och då är det framme typ. Vad det. Ja. Efter 8 i alla fall. Typ 7:50 eller någonting. Men då hinner jag inte. Alltså jag kommer inte komma i tid. För jag behöver gå en bit från centralen. Så jag ska ta en buss som går. Typ. Vad var det? 07:47 eller något sånt här. Och jag, alltså, jag tycker inte om att ta bussen. Bara för att det är alltid så jävla mycket folk på bussen. Om man tar tåget. Alltså det är inte så många som åker den sträckan. Men på bussen är det alltid jättemycket folk. Nej, men så jag tror att jag behöver gå upp typ 6:00. Så jag och Sebbe kommer kunna gå upp samma tid på morgonen för att han börjar jobba 7:00. Nej, men jag vill kunna äta frukost, sitta och sminka mig i lugn och ro. Inte behöva stressa på morgonen. Så då går jag liksom hellre upp. Lite tidigare. För att jag tycker liksom. Jag börjar ju inte tidigt. Och liksom så här gå upp 6:00 på morgonen. Är ju liksom inte. Alltså visst. Du skönar att sova till 9:00. Men det är ju inte tidigt. Det är liksom hanterbart. Man kan göra det liksom 5 dagar i veckan. Och liksom må bra. Till skillnad från när jag behövde gå upp 3:00 på morgonen. Det är liksom en sån tid som man aldrig vänjer sig vid. God morgon. Nu ska jag. Sätta mig och sminka mig. För jag har gjort hudvården. Nej. Inte slås. Siri, sitta inte där. Kommer jord överallt. Det kändes väldigt konstigt idag. Att gå upp vid samma tid som Sebbe. För. Alltså vi har gjort det. Lite när vi. Alltså när vi jobbade på samma ställe. Och började samtidigt. För då samma åkte vi. Men det var liksom inte så ofta. Så det är inte så att vi. Alltså vi har typ aldrig gått upp vid samma tid. För att jag har liksom så här börjat jobba 5:00. Och har fått gå upp 3:00 på morgonen. Så det känns lite så konstigt. Men det är ändå liksom skönt att gå upp. Alltså samtidigt. För då. Alltså då är det ingen av oss som väcker den andra. Nu är jag hemma igen. Det var en lång dag idag. Jag slutade typ lite innan 4:00. Så jag hann precis med bussen som gick 4:00. Alltså denna dagen har ändå varit intressant. Alltså jag vet inte så här hur mycket jag ska berätta för er. För ni kanske inte tycker det här är ett dugg intressant liksom. 2 personer. Om folk tar morgon och pratade. Och efter det så känner man ju. Jag vill jobba på folk tar morgon. Och sen så har vi bara haft teambuilding hela dagen. Det har varit helt okej liksom. Ja, jag känner jag blir så jävla svettig när jag åkte hem på bussen. Det var, alltså det var, i morse var det liksom 8 grader. Och sen nu, när man åker hem så är det typ så här 22. Så jacka är ju alldeles för varmt. Denna tiden är så jobbig när man inte vet vad man ska ha på sig. För det är skitkallt på morgonen och sen så är det jättevarmt under dagen. Jag hade fått ett litet brev som jag ska öppna. För att göra en väldigt lång historia kort så har vi så här lite strul med vår hyresvärd. Alldeles för höga hyror. Vi fick en hyreshöjning här nu i början på året när vi precis hade flyttat in. Vi accepterar inte den, bla bla bla. Vi har haft kontakt med hyresgästföreningen, bla bla bla. Va? Selma bara attackerade mitt ben. Jag fick en kallelse på, vad ska man kalla det, typ rättegång i hyresnämnden. Och de har gjort jättemycket fel, alltså hyresvärden typ. På pappret så stod det att jag bor tillsammans med någon som heter Sebastian Jonsson. Det gör jag inte. Min sambo heter inte det. Jag måste fylla på vatten på denna.
åh så jobbigt och så ska man gå på den jävla grejen och sånt här. Men nu hade vi fått från hyresgästföreningen att vi ska skriva under en fullmakt. Så att de ska få, det står i hyresgästföreningen Region Norra Skåne att föra min talan vid förhandlingar med den hyresvärd hos vilken jag eller har bla bla bla, ja. Skönt, så kan vi ge fullmakten till dem. Man känner sig så jävla vuxen med såna här grejer. Jag känner mig bara, alltså jag är typ 14 år gammal. Låt mig vara. Alltså, vet ni vad? Jag glömde ta med mig gaffel idag. Jag tar med mig maten och allting. Och så, jag tänker inte på, igår packade jag en gaffel. Men jag tänker inte på det för liksom, på alla ställen jag har jobbat så finns det bestick. Så jag glömde ta med mig en gaffel. Jag bara, för helvete. Och så frågade jag så bara, men har ni plastbestick typ? Fanns inte. Så jag fick springa till ICA och köpa en förpackning med plastgafflar. Så att jag tänkte det var lika bra att köpa. För då har jag om jag skulle glömma flera gånger. Men så jävla typiskt att glömma gafflar. För jag bara, alltså, ska jag äta med händerna? Det kan man inte, alltså det blir jag kanske inte så att det händer jättemycket i denna vloggen. Jag tänkte bara att det kunde vara kul att typ så här dokumentera hela första veckan och vad jag tänker och känner och jag vet inte. Det kanske är jättetråkigt. Men jag hinner ju liksom inte göra så jättemycket om dagarna. Det enda jag egentligen måste göra idag utöver det jag redan gjort är att jag behöver redigera så att jag liksom håller mitt schema. Imorgon ska jag faktiskt vara hemma. Den enda uppgiften jag har är att jag ska lyssna på en podd. God morgon. Jag måste putsa mina glasögon. Hej Siri. Alltså Siri ser typ hemlös ut. Igår när Sebbe duschade så sprang hon in och satte sig i duschen. Jättekonstigt. Alltså hon blir så jävla blöt. Och sen så har det ju torkat nu under natten. Så nu ser pälsen för jävligt ut. Jag har två brev jag måste posta också. Men jag tänker jag går och gör det sen för att mina byxor från H&M gick sönder så jag åkte till Väla, lämnade tillbaka dem där. Och så fick jag en återbetalning då. Sen så beställde jag ett par nya exakt likadana för att jag tyckte ju liksom om dem. Så jag behöver ändå gå liksom till ICA och hämta det så då tänker jag att då postar jag breven också. Kolla mitt så här hemmabyggda brev. Jag hatar när man så här får papper som ska fyllas i och skickas tillbaka och så får man inget svarsbrev. Så jävla snålt. Liksom, vem fan har kuvert hemma? Jag har kört lite så här multitasking just nu. Under tiden som jag importerade grejer till datorn som ändå skulle ta ganska lång tid. Så har jag, jo, min skoluppgift. Jag låg här i sängen. Jag har skrivit lite anteckningar och skit. Selma låg här innan och sov bredvid mig. Hon gick precis. Klockan är 12. Jag tänker om jag behöver gå på toa i alla fall. Fixa lite med videon. Och sen så tror jag att jag ska äta lite lunch. Jag har lite grejer här i vårt lilla kylskåp. För jag har här denna lådan här i pestopasta. Så jag tänker ta det. Sen har jag ju lite spenat. Jag har hummus. Så jag tar det. Och sen så har jag ju picklad rödlök, det är ju så jävla gott. Nej men kolla här så gott. Det är verkligen skitgott att ha hummusen i salladen och blanda allting tillsammans. Jag fick mail från Kix och de har 20% på all ansiktsvård. Så det här måste man ju kolla in. Det här är ju min favorit ansiktskräm. Den här från Clinique. Synd att det inte var 20% när jag köpte. Jag tror jag fick 20% på den när jag köpte. För att jag hade någon sån här. För 20% på en hudvårdsprodukt. Så då utnyttjar jag den då. Men den är jävligt bra. Den här är också skitbra från MAS. Verkligen en peeling som man liksom ser skillnad med direkt när man använder den. Jag hittade typ en grej som jag kanske skulle vilja ha. MAS Treatment Overnight Repair Mask. Den låter ju ändå ganska nice, men alltså det luktar verkligen skit här. Men som ni kan se där borta.
En man utan tröja. Nej, men de asfalterar. Mitt paket har kommit nu till ICA, så jag tänker att jag ska gå och hämta det samtidigt som jag ska posta breven. Så ska jag bara rensa kattlådorna innan jag går och slänger det. Ja, men du, hallå, jag tar... Vad fan, Siri? Klockan har faktiskt hunnit bli 6. Jag kom hem sent för att jag slutade inte först 4. Sebbe slutade först 4. Och vi körde till Maxi direkt för att Sebbe behövde ha lite frukost med sig. Plus att vi köpte tårta som vi tänkte äta. Så jag håller på att göra lite te. Så ska vi fika lite. Jag har varit trött sen, ja, hela dagen. Vi började dagen med någon sån här avslappningsyoga. Så jag höll ju på att somna under den tiden. Sen var jag jättetrött efteråt och har inte blivit pigg. Idag är det fredag. Jag har precis kommit hem. Klockan är snart 3. Slutade lite tidigare idag. Jag var helt idiot nu när jag skulle hem. För jag tog tåget istället och så stod jag där skitlänge. Tåget stod på perrongen. Och jag bara, men det är inte tåget jag ska ta. Står där och bara... En minut innan kom jag på bara, helvete det, nu tåget jag ska ta. Spri, liksom, där stod, ja men det är en tjej som jobbar där liksom. Jag bara, är det detta tåget? Hon bara, ja. Bara, springa på liksom. Alltså det står ju liksom på, men alltså jag kopplar inte, jag var helt borta. Slut på skolveckan i alla fall. Alltså det har ju varit väldigt, ja men vad ska man säga. Det har varit intensivt liksom i första veckan. Jag har inte gått i skolan på flera år. Väldigt mycket att ta till sig. Människor som man liksom aldrig någonsin har träffat innan. Väldigt mycket nytt. Ja, men någonting helt nytt som jag ska läsa som jag liksom inte... Alltså... Kan någonting om sen innan liksom. Så jättemycket nya saker. Det har ju varit så här teambuilding typ hela veckan. Och jag känner att det har tagit extremt mycket energi. Ja men alltså bara så här och typ försöka komma ihåg alla som går i ens klass. Liksom vi är typ så här 33 stycken eller någonting. 33 nya ansikten på en gång. Namn. Vem alla är. Alltså såna här saker. Men jag tycker alltså jag har fått jättemycket rolig information. Vi har liksom, alltså vi går ju väldigt... starkt in om man säger så. Jag ska ut på praktik om 2 veckor. Så det är ju väldigt snart. Och vi har liksom så här direkt fått information från, ja men från folktandvården. Vi har fått från en tandläkare som har en privat klinik. Vi har fått från Smile. De vill ju redan liksom rekrytera oss och fånga upp oss nu. Så de har ju, alltså det har varit väldigt kul för att de pratar väldigt bra om sig själva. Innan jag började utbildningen så har jag liksom tänkt att ja men jag vill bli tandsköterska och jag vill jobba inom den privata tandvården. Men efter att liksom Folktandvården Skåne var där och liksom berättade att de är ett privat bolag, hade jag ingen aning om, och att deras verksamhet har utvecklats jättemycket de senaste åren, vilket jag inte hade någon aning om. Så blev det liksom, öppnade ändå upp ögonen liksom för folktandvården som jag liksom inte alls har varit intresserad av tidigare. Jag har även fått reda på min praktikplats. Jag blev jätteglad för att jag fick en praktikplats här i Helsingborg, vilket var jätteskönt för att jag hade ju liksom inte garanterat att man skulle få här. Och jag var jätteorolig att jag skulle få på ett ställe liksom dit jag inte kunde ta mig. För just nu så har jag ju inte tillgång till bil. För att den har ju Sebastian, så om jag hade hamnat i någon liten jävla pissehåla. Dit man inte kan åka med kollektivtrafik. Så det blir lite problematiskt. Men jag hamnar faktiskt... jag ska vara på Folktandvården. Och jag ska vara här i Helsingborg. Så det känns... jätteskönt. I början var jag lite så här, alltså rädd att jag, alltså att vi ska ut på praktik så tidigt. Men det känns ändå bra för att
då får man ändå känna på det. Och om nu under praktiken och jag skulle känna att, alltså vad fan är det här för någonting? Det här är inte alls vad jag vill göra, så är det ju ganska skönt att veta det redan nu i början. Men jag tror inte att jag kommer känna så faktiskt. Känns bra än så länge. Nästa vecka så, eller det var typ idag, så var det lite så här mjuk start på någon uppgift. Men nästa vecka så kör det igång på riktigt. Jag sa Selma. Hej, dricker du? Oj, vad glad du blev. Hej. Har ni varit ensamma hela dagen? Alltså katterna är lite så här halvt förstörda. För de, alltså, hela deras liv, i princip så har det ju alltid varit någon hemma typ. Ja men Sebbe har pluggat i 3 år. Det är bara på somrarna vi båda två har jobbat. Och då har vi typ så här jobbat om varandra lite. Så det har typ alltid varit någon hemma. Så de har aldrig varit ensamma hemma så lång tid under dagarna. Nu har de ju liksom varit ensamma hemma i, ja men 8 timmar. Så de är lite så här ledsna när man kommer hem. Det märker man på dem. Och Selma har blivit lite jobbig. Hon, alltså man märker det mycket på henne, för att när hon inte känner att hon får tillräckligt mycket uppmärksamhet så blir hon ganska jobbig. Hon väcker mig varenda natt. Och så ska hon ligga och mysa med mig. Ja. Eller hur, Selma? Alltså jag gjorde en rätt taskig sak i morse, för att jag, Sebbes larm ringde, så jag skulle bara vända mig om och lägga mig på andra hållet. Och så tänkte jag att det var en kudde liksom. Så jag bara tryckte ner mitt huvud. Då tryckte jag ner huvudet i Selmas huvud. För att hon hade lagt sig på kudden här uppe och låg och mös. Så det var lite taskigt. Jag mosade henne. Idag ska jag till frisören. Här har vi min frisyr innan. Den är inte jätterolig. Det är bara långt och hänger. Och så har jag en jätteful lugg. Nu är jag tillbaka med min nya frisyr. Oj! Jag fick det. Det är ganska mycket kortare ändå. Men det är fortfarande långt. Men jag är väldigt nöjd. Alltså jag fick, det blir typ precis så som jag hade, jag men, tänkt mig att jag vill ha det. Det är mer liksom, ja men, mer lager och det är mer liv i det. Och luggen ser liksom bra ut nu. Den liksom, innan hängde den ju liksom bra och var jättetjock och ful. Så nu så trivs jag lite bättre i mitt hår, och min hårfärg ser lite bättre ut. Alltså jag har ju fortfarande en jätteful hårfärg. Men det ser ju bättre ut nu än vad det gjorde innan. Man tänker inte lika mycket på den, tycker jag, som innan, när håret bara liksom var helt dött och bara hängde. Jag köpte ett schampo för att hon sa det, att jag har väldigt torr hårbotten, och det har jag ju. men jag har så här inte vetat, ja men vad ska man använda? Men det känns väldigt logiskt, det jag köpte. Den här köpte jag. Exfolierande. Och det känns ju logiskt, för det är ju precis vad man använder på huden. Om ni vill veta var jag fixar håret, så var det här. Om ni bor i Helsingborg, så här fixar jag håret. Söndag. Alltså jag mår inte bra. Fuck. Nej. Oj. Siri, gå inte på alla kläder. Oss. 6. Alltså jag hade hoppats att jag inte skulle bli sjuk den här första veckan i skolan. Men det har hänt. Alltså jag har blivit jätteförkyld. Jag har feber. För att jag är väldigt varm. Och jag, jag är jätteut i halsen. Alltså jag kan knappt prata. Men det var ändå ganska troligt att det skulle hända. För jag åkt buss. Jag har träffat 32 helt nya människor som man har suttit nära. Och ja, ni vet. Plus att typ alla i min klass har småbarn. Och alla deras småbarn är troligtvis förkylda.
Så bär de på det och tar med sig det. Och så får jag det för att jag inte har något immunförsvar. Jag måste städa idag. Så det kommer ta jättelång tid. Det kommer ta typ 6 timmar för att jag, alltså så fort jag rör mig. Håller typ på att svimma. Men jag tänker att jag ska börja med matlådorna först för att det kommer skita ner. Så ja. Jag ska även göra ingefära shots. Och se om jag kan göra lindra förkylningen lite med det. Så att jag kanske inte är sjuk jättelänge. Nu är jag klar med ingefära shotten. Jag satte det i, eller jag hällde upp det i den här ringaren. Så nu har jag för väldigt många dagar. Jag har även fixat sötpotatis där. Håller på att göra en lasagne. Jag har gjort matvete med lite lök och så. Nu har jag fixat 3 matlådor. Jag har sötpotatis, spenat. Det här är lite matvete med lök. Avokado. Sojabönor och sen picklad rödlök. Sen har jag melon i dessa. Och kiwi och blåbär i den. Så jag har 3 av dem. Jag har mer kvar så att jag liksom, ja, men kan göra kanske andra kombinationer i veckan. Jag har inte filmat så jättemycket mer idag. Men jag är inte på topp. Jag gjorde matlådorna i alla fall. Städat lite. Ja. Jag tror den här vloggen blev lite så här konstig. Väldigt hoppig. Och jag har inte filmat jättemycket. Men det har varit ganska mycket denna veckan. Men jag hoppas att ni har tyckt om videon ändå. Glöm inte att prenumerera. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.